Joel Silper heter jag och jag ska prata om sambrukssamverkan om EGIL och som jag sa, jag ska försöka hålla PowerPoint-delen av det här ganska kort och sen kör jag ett demo efter det så får ni se lite hur det ser ut i verkligheten. Och fokus då förstås är DNP och om man tänker sig en huvudman som liksom är igång redan med EGIL och provisionerar till par olika läromedelsleverantörer kanske. Och så ska man då börja förbereda sig för DNP och skicka till Skolverket. Så de bitarna tänkte jag försöka visa lite grann hur det ser ut i EGIL då. Jo, du har gott om tid på dig så att du behöver inte känna någon brådska. Vad skönt. Då jag försöker ta det lugnt. Jag kör några slides ändå först. Först bara väldigt kort om sambruk för de som inte känner till. Sambruk är en icke vinstdrivande förening där kommuner går samman för att lösa gemensamma utmaningar. Och EGIL är just en sån här samverkanslösning som man har tagit fram tillsammans, några kommuner. Och sen har då sambruk tagit liksom förvaltningen av det här så att det lever vidare och vidareutvecklas och man sköter det tillsammans då. De kommuner som deltar i det här samarbetet, de kan liksom tillsammans bestämma vad ska vi lägga resurser på, vad är det vi vill utveckla härnäst, vad är det vi vill prioritera. Och då har man förstås valt att satsa på DNP. Det har blivit en naturlig nästa steg. EGIL har funnits sedan 2018 ungefär och handlar om provisionering inom skolvärlden. Man kan också säga att EGIL är sambruksimplementation av SS 12000 som ni kanske har hört talas om, den här standarden som kommer att användas inom DNP då. Förberedelserna inför DNP handlar ju om många olika byggblock och eftersom EGIL sysslar med provisionering, jag ska få någon laserpekare här, då handlar vi om den här byggblocken, provisionering. Det är den biten som EGIL hanterar. Vi hjälper också till här uppe med dataförberedelser och liksom allmän datahygien och det kommer jag demonstrera lite grann hur det funkar. Men de här andra byggblocken som inloggning och e-legitimering, säkra enheter och nedlåsning och allt vad det är. Det är ingenting som EGIL sysslar med och eller hanterar. Men däremot så går det jättebra att kombinera de här sakerna. De här byggklossarna är liksom ganska frikopplade för varandra och det ser vi också historiskt med EGIL-kommunerna att man har använt olika IDP-er och inför DNP nu när vi pratar med dem så tänker de lite olika om hur man ska lösa federering och vad man har tänkt sig för e-legitimation och sådär. Och det ser lite olika ut vad som passar i de olika kommunerna. Men det spelar liksom ingen roll egentligen ur ett EGIL-perspektiv för det är egentligen frikopplat från de andra komponenterna. Provisionering då. Nu har vi haft två bra presentationer redan så ni kanske känner att ni vet vad det handlar om. Men lite kort ändå handlar det ju då om att skicka personuppgifter från huvudmannen till olika leverantörer för att skapa upp konton och grupper för elever och personal då. Och lite slarvigt brukar vi säga att det handlar liksom om att skicka den här informationen, men provisioneringen handlar ju egentligen också om att vi ska ta ansvar för att hålla de här personuppgifterna uppdaterade sen när de väl har skickats. Så när det sker förändringar här så ska det skickas vidare så att det hålls uppdaterat även på den här sidan.
Och när personer slutar, elever slutar eller lärare lämnar sin anställning eller vad det kan vara, då ska vi göra borttag av personuppgifter. Och väldigt viktigt att komma ihåg att de här uppdateringarna behöver inte ske till följd av att saker faktiskt ändras här, utan det kan ju också vara så att man behöver göra ändringar här borta på grund av att vi inte längre vill dela med oss av samma uppgifter längre. Så det kan ske ett borttag här även om uppgifterna finns kvar här naturligtvis. Och all den här liksom livscykelhanteringen av personuppgifterna, det är det som Egil sköter då. Och man kan säga att kärnan i Egil handlar om att skicka den här informationen på ett standardiserat sätt så att du liksom blir lika för olika tjänsteleverantörer, så att tjänsteleverantörerna på den här sidan inte behöver förhålla sig till vilket elevregister man har eller vilken typ av datakälla man har eller så. Vi har inte utvecklat liksom olika lösningar för olika mottagare på den här sidan egentligen, förutom då att vi har stöd för olika versioner av SS 12000, men annars så skickar vi liksom på ett standardiserat sätt. Så att mottagarna här får förhålla sig till en datamodell kan man säga. Och utmaningen då för Egil här är ju att reda ut vad som finns på den här sidan eftersom uppgifterna i regel ligger i olika datakällor hos olika skolhuvudmän och på olika format och organiserat på olika sätt. Så det är liksom det som är huvuduppgiften för Egil, att reda upp det här och skicka det på ett sätt som går att förstå på den här sidan då. Kan nämna lite kort också att Egil driftas vanligtvis i skolhuvudmannens miljö. Det är huvudmannen som driftar det här själv i sin IT-miljö. Det finns exempel på några stycken som liksom anlitar någon leverantör som hanterar driften av Egil åt dem, men vi på sambruk driftar ingenting. Nu, man skickar inte några personuppgifter till oss på sambruk. Man skickar inte upp till något moln. Man behöver inte skicka via någon liksom tredjeparts organisation, utan uppgifterna går direkt från huvudmannens datakälla till mottagaren som ska ha uppgifterna. Okej, jag ska inte säga så mycket mer om Egil utan bara konstatera att traditionellt så har Egil framförallt använts för leverantörer av digitala läromedel. Men behovet ser väldigt likadant ut för Skolverket som Eventful var inne på här. Att det är ungefär samma information som ska skickas och vi har samma behov av att hantera det här på ett GDPR-säkert sätt. Så om det ser ut så här i dagsläget för en Egil kommun så har liksom tanken varit att tröskeln för att gå härifrån till dit ska vara väldigt låg. Sen ska man inte sticka under stol med att Skolverket här har en del ytterligare personuppgifter som de vill ha som vi vanligtvis inte skickar till de här läromedelsleverantörerna. Till exempel så vill Skolverket ha personnummer och de vill ha studievägskoder för gymnasieelever och några till sådana här personuppgifter som vi vanligtvis inte skickar till läromedelsleverantörerna. Så det blir ett litet projekt att komplettera sin egen installation vanligtvis. Men i regel så upplevs det liksom som att det är mer av samma om man redan har koll på hur man skickar förnamn och efternamn och e-postadress och EPPN och årskurs och så vidare till läromedelsleverantörerna, så blir det inte så svårt också att lägga till personnummer. Det kommer funka på samma sätt. Okej, jag ska inte prata så mycket mer. Vi ska gå över till demo. Men för att förklara hur demot kommer funka ungefär så ska jag bara översiktligt beskriva den här tänkta huvudmannen då som har en egen installation och i dagsläget skickar till Glerups och
inläsningstjänst som vanliga EGIL-överföringar då. Och för båda de här fallen så skickar vi då direkt, vi läser från datakällan som kanske är ett AD eller en SQL-databas eller någonting. Och så skickar vi direkt till Glerups eller direkt till ELT. Men sen har vi också haft den här möjligheten att ha en intern mottagare som funkar på samma sätt fast ligger internt då. Och syftet med det traditionellt har egentligen mest bara varit test, att man ska liksom kunna testa av sin inläsning i lugn och ro på egen kammare innan man skickar vidare externt och blandar in någon tjänsteleverantör. För provisionering till DMP så kommer den här provisioneringen ske från en sån här intern överföring. Så man kan säga att det blir lite som en tvåstegsraket här. Vi läser först härifrån hit till den interna mottagaren och sen skickar vi vidare till Skolverket. Och fördelen med det och anledningen till att vi gör det så är att det här första steget, det blir precis en vanlig EGIL-överföring som kommunerna liksom redan är igång med. De som kör EGIL har koll på hur det här funkar. Man kan göra urval på samma sätt som förut och begränsa vilka personuppgifter som ska skickas och sådär. Allt det funkar på det sätt som man är vana vid med EGIL. Och sen det här andra steget när vi bara skickar vidare till Skolverket, det kan vi i princip helt automatisera för det kommer funka på samma sätt. När man väl har datamodellen på plats så funkar det på samma sätt för alla skolhuvudmän. Och en annan fördel med att vi gör den här tvåstegsraketen är då att när vi har fått in informationen här internt, då kan vi göra en liten avstämning och EGIL kan hjälpa till med vad vi kallar för en självskattningsfunktion för att stämma av lite av de här kraven som Skolverket ställer upp på vilka uppgifter som ska finnas. Och så kan vi liksom jobba med det internt innan vi går vidare och skickar till Skolverket. Och det var den jag tänkte dema först och främst som jag slutar dela ett litet tag. Se om jag får igång mitt andra fönster också här. Ett ögonblick. Ja, så delar vi igen. Så. Nu då, hoppas jag att ni ser något annat istället. Det syns bra. Bra. Så, om ni tänker er den här tänkta skolhuvudmannen som jag beskrev förut då, så ser det ut så här i det som vi kallar för administratörsgränssnittet för EGIL då. På startsidan så har man en sån här ruta för varje överföring som man gör och längst ner så hittar vi de här till Glerups och inläsningstjänst. Och ovanför så har vi två stycken interna överföringar. Varav jag har döpt den ena till DMP. Men det är en helt vanlig EGIL-överföring. Men internt då så har jag bara skickat till mig själv i det här läget. Och då kan man se här att till Glerup så har vi skickat en hel bunt uppgifter. Medan för den här interna överföringen så har jag nu bara testat av med lite få elever och lärare. Och så kommer det kanske se ut inledningsvis när man gör den här försöksverksamheten. Då kanske man bara vill välja ut en grupp och skicka till Skolverket. Men även så småningom under liksom riktiga nationella proven så vill man ju begränsa den informationen som man skickar till Skolverket till att bara innehålla de elever som faktiskt ska ta nationellt prov vid just den här terminen då. Så när man har kommit så här långt som man har gjort sin inläsning och man känner sig nöjd med att det verkar vara rätt antal elever och lärare och så där, man har fått en grön box som visar att det inte blev några fel, då kan man köra den här självskattningsfunktionen som vi kallar det för. På den här informationen som vi har fått in här. Och den hittar man här uppe under inställningar. Och så klickar man på självsynk där man har de här interna överföringarna.
Där ser vi att för varje intern överföring så har vi en sån här länk till en DNP-självskattning. Klickar man på den så får man en liten rapport. Och i rapporten så går vi igenom då Skolverkets krav på vilka attribut som behöver finnas. Och om man scrollar ner här så ser man att, jag vet inte om det är 12 stycken krav eller något sånt där. Och har ni tittat på Skolverkets dokumentation och attributlista så kanske det här framstår som lite kort, för det är en ganska lång lista med information som de vill ha. Men i den här rapporten så fokuserar vi på de saker som liksom tillkommer för Skolverket då. Så vi testar till exempel inte att varje elev har ett förnamn, för det har vi liksom redan på plats när man kör EGIL. Vi testar inte att eleverna har en inskrivning eller att skolenheterna har skolans koder eller att grupper är kopplade till skolenheter och så vidare. Utan allt sånt som förväntas finnas på plats när man har en EGIL-installation, det struntar vi och så fokuserar vi på det som tillkommer för Skolverket eller det som kanske har varit frivilligt inom EGIL tidigare. Och sen är tanken då att förhoppningsvis ska man få en lång rad med gröna bockar här. Men finns det något villkor som man inte uppfyller så får man då en röd ikon som visar att det är något villkor som inte uppfylls. Och så får man också lite siffror här på. Den första siffran visar hur många objekt som uppfyllde villkoret och den andra siffran visar hur många objekt det här villkoret var relevant för. Så det vi tittar på här nu då, personnummer till exempel, vi ska skicka personnummer för alla användare och i mitt testdata här så har jag 5 personer. Och just nu har jag tydligen inte personnummer för någon av dem. Så här har man då någonting liksom som man kan gå vidare med och jobba med internt och börja liksom kolla på, okej, är det här någonting som vi behöver komplettera kanske i datakällan? Eller är det helt enkelt så att EGIL inte har läst in informationen än så länge? Och för var och ett av de här villkoren då, här står det ju bara en rubrik liksom vad kravet handlar om. Men vill man veta lite mer så kan man klicka på den här mer-knappen. Och då får man lite mer detaljer om att okej, varje skolenhet ska ha exakt en rektor. Och så får man också ett exempel från den här datakällan där det här villkoret inte är uppfyllt. Så i det här fallet så har just den här skolenheten Backaskolan verkar sakna rektorer i min datakälla just nu då. Så får man jobba med det och fixa till det och så kör man om den här interna överföringen och så laddar man om rapporten och så får man förhoppningsvis en grön bock för det istället. Tanken är att det ska vara en ganska snabb återkoppling, att man ska kunna jobba med det här själv då utan att blanda in Skolverket överhuvudtaget innan man känner sig redo att faktiskt skicka informationen. Sen när det är dags att skicka informationen, då gör man en helt vanlig synk. Det gör man här nere, skapa ny synk. Och vanligtvis när vi skickar till läromedelsleverantörerna, då klickar man här på standard EGIL. Men för Skolverket då så kommer vi använda Skolverkets provisionerings-API. Så då får vi använda den här knappen, SS12000 push, som vi kommer använda. Och eftersom vi har nu redan läst in all information och vi har begränsat det till de uppgifter som vi vill ha och vi har stämt av att vi liksom har rätt attribut, då är det inte så mycket att konfigurera i det här läget, utan vi ska egentligen bara säga vart vi ska skicka uppgifterna. Så man matar typiskt in adressen till Skolverkets API, antingen deras testserver eller deras produktionsserver. Kan det se ut någonting så här. Just nu så har Skolverket sagt att de har en under september och oktober så pågår det försöksverksamhet och då får bara utvalda skolenheter testa just nu. Så jag kan inte dema med deras server tyvärr.
Utan jag väljer min egen Skolverket-server som pratar samma språk då för det här demot. Så, sen ska vi ha säkerhet i det här. När vi skickar information till Skolverket så måste Skolverket säkerställa att det verkligen är Grönköpings kommun som skickar informationen eller vem det nu är. Och då använder vi MOA. Om man tittar i MOA Trial så finns då Statens skolverk som de har vad de kallar för sin auktoriseringsserver som vi kan använda för att få en slags biljett kan man säga, en säkerhetstoken som intygar att jag är verkligen Grönköpings kommun. Och så ska man välja vilken information som ska skickas och då är det redan förberett i den här interna överföringen som jag kallade för DMP då. Sen finns det vissa anpassningar som man kan göra av SS12000-datamodellen som Skolverket önskar att man gör och som kommer vara likadant för alla och därför sköter vi det automatiskt här genom att man bara klickar i en kryssruta så tar Egil hand om de saker som vi liksom vet behöver göras för Skolverket. Och sen slutligen kan man välja att schemalägga det här om man vill köra det här dagligen eller varje timme eller hur man nu vill köra. Eller om man inte vill schemalägga det alls och så får man liksom klicka på startknappen för att köra det här. Så, vi sparar. Och så är det egentligen bara att trycka på starta-knappen här för att skicka vidare från den interna synken då till Skolverket i det här fallet. Så, nu gick det väldigt fort, men sen är man klar med provisioneringen egentligen.